3700 permanenter, 3700 permanenter, 3700 permanenter, permanenter, 17000 miljoner. 3700 permanenter, 3700 permanenter, 3700 permanenter, permanenter, 17000 miljoner. Vad är du på med, Felix? Vadå för någonting? Jag bara står här och firar att vi har fått 3700 permanenter. Jaha, men varför ser det ut sådär för? Så, vi vill tacka dig för 3700 prenumeranter. Det är jävligt kul. Vad säger du, Felix? Tycker du kul att en Jag tycker det är kul när en grupp människor kan samlas på en plats och alla sjunger samma låt och så går alla hem. Men jag försöker berätta! En bra grej! Orfens! Andra världskriget tar slut. Då tog all vodka slut. Du skulle tacka. I hela Ryssland. Det var... Du skulle tacka för 3700 prenumeranter. 3700 prenumeranter är många folk. Tack. Vi vill tacka Klenisen. Som gjorde en liten shoutout till oss. Eller vi gjorde den och han lade ut på sin kanal och vi fick några prenumeranter från det. Det var skojigt. Vi tackar dig för det. Om du är ny så får du gärna subscriba här nu. Så ja, på lördag nu, på lördag, inte den här lördag men nästa lördag den 7 oktober. Då kommer Today's Music 2 ut. Om en månad. September menar jag. 7 september. Han har inga hjärnkromosomceller nerv. Så han kan inte. Det här handlar om månader. Nej. Men i alla fall. 3700 prenumeranter. Tack Klinisen. Tack alla som tittar. Tack alla som gillar. Tack allihopa! Och delar. Och ja. Lyset försvinner här. Hey, hey, hey.